Hej och varmt välkomna till Korskyrkan Stockholm online. Jag heter Jenny Urell och tillsammans med det här teamet ska vi nu få prisa Gud. Och den guden vi ska prisa, han är stor, så kom en stor förväntan på vad han ska göra och vill säga till just dig idag. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för att du är här. Tack för att du är i varenda rum där någon tittar på den här gudstjänsten och deltar på olika sätt, Herre. Jag ber att du skulle komma med din heliga andes närvaro och beröra oss var och en. Tala till oss Gud. Vi kommer nu till dig, så ta emot vår lovsång. Vi älskar dig Jesus, i Jesu namn. Amen. Mäktig Gud, ingen är som du. Du fanns före allt och står evigt kvar. Jag står evigt kvar. Jag sätter mitt hopp till dig som är sanningen och kärleken.
förlåtelse och all synd är utplånad genom den nåd du gav i dig. I dig så är vi fria. Genom ditt blod finns förlåtelse och all synd. Jennifer Eriksson och jag är mötesledare här idag. Jag är
mamma till Sixten och gift med Jonas. Och sen är jag engagerad här i Korskyrkan en hel del. Bland annat så är jag ordförande i styrelsen. Och det är ju lite speciella tider nu, eller hur? Vi befinner oss fortfarande i den här coronaperioden och vi har varit tvungna att tänka lite annorlunda med våra gudstjänster. Flera av er har ju följt våra inspelade och streamade gudstjänster på olika sätt. Men från och med nästa vecka så kommer vi börja med gudstjänster på plats, vilket känns jätteroligt. Så passa på att gå in och kolla informationen på vår hemsida www.korskyrkanstockholm.se och anmäl dig till nästa veckas gudstjänst där. Och just på grund av de här restriktionerna så är det viktigt att man går in och anmäler sig. Det är ju annorlunda att fira gudstjänst på det här sättet, så därför så skulle jag verkligen vilja uppmana dig som sitter där hemma och var delaktig i gudstjänsten. Ta fram din bibel och anteckningsblock, kanske anteckna lite i mobilen. Du kan också kommentera i kommentarsfältet. Och var med och skapa ett levande online-community så får vi en härlig känsla kring den här gudstjänsten också. På slutet så kommer det även finnas möjlighet att vara med och i en insamling. Du kanske känner att det är någonting just nu som du behöver hjälp med, att du vill att någon ska vara med och be för dig. Då finns det möjligheter till det. Du skickar ett sms till 0768 86 97 94 och då så kommer en person som ber för dig, en förebedjare, ringa upp och be. Och den här möjligheten finns mellan 11 och 12.30 på söndagar. Det går också bra om du önskar bön och skriva ett formulär på vår hemsida. Och i kommentarsfältet så kommer vi skicka en länk till det. Hur du gör det. Och du kan också skicka ett mejl till bön@korskyrkanstockholm.se. Och våra bedjare kommer be för ditt böneämne under den här veckan som kommer. Då är det snart dags för predikan och vi är just nu inne i ett tema som heter En helt ny värld. Och idag så är rubriken för predikan En missionell diakoni. Och det är vår föreståndare Rickard Hultman som ska predika. Och nu så ska vi ta och be för Rickard tillsammans. Tack gode Gud för den här söndagen. Tack att vi har möjlighet att samlas på det här sättet. Jag ber dig Herre nu särskilt om att du ska välsigna Rickard, att han ska få tala till oss, att du ska använda honom och leda honom i den här predikan här och tala ditt ord. Gud välsigna honom. Amen. Jag ska predika idag över rubriken missionell diakoni. Det är ju två svåra ord och ibland sätter man en sån rubrik för att man vill förmedla något specifikt. Men jag ska börja med att förklara de orden för er innan jag ger mig in i min predikan. Missionell, det handlar om mission. Det handlar om att vara sänd av Gud över gränser. Det kan vara en geografisk gräns till ett annat land. Det kan vara en språklig gräns. Det kan vara en social eller kulturell gräns som vi sänds över. I begreppet missionell ingår ju också att man är sänd med goda nyheter. Och temaversen för det här temat som vi är inne i, en helt ny värld, är: det är dags för ett nytt liv, Guds rike är här. Det är dags för ett nytt liv, Guds rike är här. Och då kommer också ett annat ord, begrepp som smyger sig in som vi predikar om, och det är Guds rike. Och det är helt enkelt det nya livet som Jesus kommer med. Det som börjar här och sträcker sig in i evigheten. Diakoni då, vad innebär det? Det är ett ord som kommer från grekiskan som betyder tjänst eller att tjäna människor. Och det smög sig in eller kom in i den kristna vokabulären i Apostlagärningarna 6 när församlingen samlades i gemenskap och mötte människors behov och apostlarna inte längre ville eller hade tid med att betjäna alla människor som bråkade om bullar och bröd. Och då tillsatte man diakoner, tjänare, som skulle tjäna vid borden. Så diakoni handlar om tjänande. Och när vi hör det begreppet så tänker vi oftast på tjänande i kyrkan. Och det är bra. Vi tänker på människor som gör diakonala insatser, till exempel som ny gemenskap, som jobbar i våra lokaler, som delar ut frukost just nu på gatan
varje vardag till mellan 50 och 100 personer. Det är också bra. Men väldigt ofta, i alla fall när jag har tänkt på diakoni, så tänker jag att det är något som någon annan tar hand om. Det här tror jag är något som är väldigt typiskt svenskt, för att vi är vana vid att staten, samhället, kommunen, någon myndighet tar hand om det här andra, tar hand om att tjäna människor. Vi betalar via skattsedeln och tänker oss att sjukvård, socialvård och annat bara ska fungera. Och med det så tänker vi också att de som ska hjälpa de som behöver ska få betalt. Och så tänker vi att ja, men det är någon annans problem att det finns människor med behov i vårt samhälle. Vi tänker det är statens ansvar och vi tänker att det är någon som ska få betalt. Och då tänker vi också att det är någon annan än jag som behöver ta hand om det här. Idag ska vi då tala om missionell diakoni. Och vi ska ge oss in i en text där Jesus talar om det här, precis det här. Texten finns i Lukas evangeliet i kapitel 14 och vers 12-24. Och Jesus har blivit hembjuden på fest hos en farisé. Farisé, det var en väldigt religiös person av den allra striktaste sorten. De var religiösa lärare och det var noga hur man levde. Jag kan ju bara tänka mig att den typen av fest kanske inte är den roligaste att bli bjuden på om det är fariséer som håller i festen. Jesus verkar också tyckt att det var lite ett speciellt party, för han kraschade partyt med att bota en person som är sjuk på sabbaten, och det gör de här fariséerna jätteupprörda, för att på sabbaten får man inte göra någonting förutom att ha fest hemma hos dem. Det andra som Jesus då gör är att han ger dem en lektion i ödmjukhet och säger till dem att när ni kommer på fest ska ni inte välja den viktigaste platsen, utan låt andra vara viktigare än er. Så jag kan känna liksom hur Jesus har retat upp de här fariséerna. Jag kan bara tänka mig in i stämningen på det här partyt att det är någon som tänker, ja, men nu måste vi liksom rädda den här festen. Är det ingen som har ett bibelquiz eller något annat som vi kan dra igång? Men Jesus han håller takten i sina förmaningar, och så kommer vi in i den här bibeltexten som jag vill läsa. Jag läser den först i sin helhet och ni får läsa med på skärmen eller i er egen bibel från Lukas 14 och vers 12 och framåt. Jesus sa också till den som bjudit honom: när du bjuder på lunch eller middag, bjud då inte dina vänner eller syskon eller släktingar eller rika grannar, så att de bjuder tillbaka och det blir din belöning. Nej, när du bjuder till fest, bjud fattiga, handikappade, lama och blinda. Salig är du då, eftersom de inte kan ge dig någon belöning. Du ska få din lön vid de rättfärdigas uppståndelse. En av gästerna som hörde detta sa till honom: salig är den som får äta vid måltiden i Guds rike. Jesus sa till honom: en man ordnade en stor festmåltid och bjöd många. När tiden för festen var inne sände han sin tjänare för att säga till de inbjudna: kom, nu är allt färdigt. Men alla började ursäkta sig. Den första sa till honom: jag har köpt en åker och måste gå ut och se på den. Jag hoppas du ursäktar. En annan sa: jag har köpt 5 par oxar och ska ut och pröva dem. Jag hoppas du ursäktar. Och en annan sa: jag har gift mig, därför kan jag inte komma. Tjänaren kom tillbaka och berättade detta för sin herre. Då blev husets herre vred och sa till sin tjänare: gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit fattiga, handikappade, blinda och lama. Och tjänaren sa: herre, vad du befallde är gjort, det finns fortfarande plats. Och sa herren till sin tjänare: gå ut på vägar och stigar och se till att människor kommer in, så att mitt hus blir fullt. Jag säger er, ingen av dem som var bjudna ska smaka min måltid. Herre, vi ber nu att du ska tala till oss genom ditt ord. I Jesu namn. Amen. Det första Jesus säger här: salig är du då, eftersom de inte kan ge dig någon belöning. Alltså när du bjuder på fest, bjud de som inte kan återgälda den tjänsten, utan bjud de andra. Och det är där saligheten, det är där lyckan finns. I predikan förra söndagen så talade jag om lycka och salighet som en biprodukt när vi gör något som är bra av,
av kärlek till andra människor. Och lyckan, saligheten här ligger ju att göra något gott för andra. Och att bjuda andra på fest som faktiskt blir glada av att bli bjudna på festen. För att de vet att de inte kan bjuda tillbaks. Och det finns en lycka som kommer i den generositeten. Och det blir också en rolig fest att bjuda människor som är glada för att de kommer. Farisens svar är också intressant. En av gästerna, kanske han som hoppas att det ska bli ett bibelquiz snart. Salig den som får äta vid måltiden i Guds rike. Det här är liksom en diskussion tillbaks där han försöker att vända på det Jesus säger. Du säger att man blir lycklig av att bjuda fattiga på fest. Jag säger att man blir lycklig om man blir bjuden på måltiden i Guds rike. Alltså den religiösa föreställningen av att ja, men i paradiset, i evigheten, där är man lycklig. Det här livet här och nu kanske inte är så viktigt. Så på sitt strikt religiösa sätt så försöker han att visa en annan väg än vad Jesus visar till lyckan, till saligheten. Många av oss lever också med den tanken att ja, men bara vi kommer till himlen. Och så tänker man mest på sig själv, att det handlar om min resa och att jag ska komma till himlen. Och så tänker vi på att andra får ta hand om allt det här andra. Eller Gud, eller staten, eller någon annan. Och så tänker vi att fattiga, handikappade, lama, blinda är inte mitt ansvar. Så tänker vi att om staten inte tar hand om dem, ingen annan tar hand om dem, ja, men då får de försöka klara sig själva. Det kanske till och med är deras eget fel att de är fattiga. Det verkar när man läser Bibeln som att fariseerna också tänkte så, att det var deras eget fel. Och då kommer Jesus med den här berättelsen om festen. Det är ju en liknelse, en bild. Och jag tycker den här har flera bra poänger som jag ska ta med i här i predikan. Det första är ju att en tjänare sänds att bjuda in till festen. Och jag är ganska övertygad om att den Jesus talar om är ju först och främst han själv. Att han är tjänaren som sänds att bjuda in till Guds fest. Och festen är ju det Jesus kommer med, riket, livet som han kommer med. Där människor blir frälsta, räddade, botade, helade, befriade, upprättade. Där Jesus gör lärjungar, där han har ett glädjebud till de fattiga. Så Jesus är festen, Jesus är den som bjuder in till den här festen. Och själva festen är då det nya livet som inte tar slut, som börjar här och nu. Underförstått så säger Jesus också till fariseerna att ert party är inte den riktiga festen som jag talar om, utan det är något annat. I den här berättelsen så ser vi också hur alla bjuds in. Tjänaren kommer till alla sorts människor med inbjudan. Men första gruppen här, de kommer med ursäkter. En har köpt en åker. Han har gjort fastighetsaffärer, om man tar ett modernt uttryck. Han behöver sköta om det. Hoppas du ursäktar, jag har inte tid med din fest. Den andra har köpt oxar, fordonspark. Jag har inte heller tid, jag måste provköra. Jag måste liksom ut och glida här och se vad som händer. Jag har inte tid, hoppas du ursäktar. Den tredje har gift sig. Ja, men jag behöver lite egen tid med min fru. Hoppas du ursäktar, Jesus. Jag kommer inte på din fest. Och det här är ju liksom ja, men de ursäkter som vi alla kan komma med. Men det här är också att när Jesus talar särskilt till de som är på det här partyt, fariseernas party. För de hade en inbjudan, men de tackar nej. De ser allt det Jesus gör, de är inbjudna, men de förkastar det. Så Jesus fortsätter att reta de här fariseerna. Och sen så kommer han till det här och att ja, men tjänaren är här för att bjuda in alla. Och därför så är han sänd till de som har behov. De fattiga, handikappade, blinda och lama. Alla från gatan. Alltså Jesus använder till och med det ordet. Alla de här människorna som lever på gatan är bjudna till festen. Och på något vis så verkar det som att den gruppen av människor ligger extra nära Guds hjärta. De som har behov. De som har behov av honom. Och Gud vill att hans hus, att hans fest ska bli fylld. Och just det här att de människorna som har behov har också behov av Jesus. Och Gud har alltid vänt sig på ett särskilt sätt till de vi kan kalla för behovets barn.
Och varför? Jo, för att Jesus vill ju ha människor som är glada över att få inbjudan på sin fest. De som ursäktar sig, de är bjudna men de kommer inte. När du och jag bjuder på fest så vill vi ju att våra gäster ska vara glada över att komma. Det är den festen som blir kul. När våra vänner och andra vi har bjudit in verkligen är glada över att få vara där. Det här är ju också, alltså det är Jesu inbjudan till dig och mig att komma med på hans fest. Jag återkommer till det. Men den här bilden är också en bild där du och jag kan ha den här rollen av att vara Guds tjänare. När du och jag bjuder in till fest, när du och jag bjuder in till festen i Guds rike, till det nya livet. Och det handlar ju förstås inte bara om att komma med fina ord, att kunna ge argument för tron, utan det handlar om att kunna bjuda in människor och möta deras faktiska behov. Både deras upplevda och deras verkliga behov. Och Jesus vill möta både de människor som kommer med av behov, men han vill också möta deras djupare behov av att få tillhöra honom och tillhöra Guds rike. Den organisation som vi samarbetar med i Indien på missionsfältet längre bort, de har flera program som de jobbar med som handlar om att hjälpa människor som lever i slum och fattigdom att lära sig läsa, skriva, räkna och kunna få ett arbete. De hjälper järnvägsbarn som har kommit bort att komma till fosterfamiljer, adoptivfamiljer eller möjligen tillbaks hem till sin släkt om det är möjligt. Och mängder med sådana saker för att möta människors behov. Och när människor känner att de blir bjudna på festen, när Gud och Guds tjänare, när du och jag möter deras behov och hjälper dem, så finns det också en öppenhet att ställa andra existentiella frågor och få hjälp med det. Och också kunna få bli en del av Guds rike på det sättet. Det här kan ju ta sig lite olika uttryck för oss. Det kan ju vara saker man gör kortsiktigt, att man hjälper till på en lunch och serverar hemlösa mat. Det kan vara, men det kan också vara mer långsiktiga arrangemang. Och jag tänker mig att den här festen som Jesus inbjuder till, det är inte någon som tar slut, utan den fortsätter. Mina svärföräldrar bestämde sig för att adoptera hon som nu är min svägerska sedan många år. Hon blev lämnad på ett sjukhustrappa i Afrika som nyfödd. Och genom en missionärskontakt så bestämde de sig att vi tar hand om henne. Hon blev inbjuden på festen. Hon fick möjligheten till ett nytt liv i Sverige, men hon fick också möjlighet till ett nytt liv med Jesus på grund av deras tro. En man som jag mötte i Ryssland som jag kan ha berättat om i andra predikningar, för han har berört mig mycket, han hette Sasha. Han var helt nersupen, han låg på en parkbänk på en gata i Apatity i Ryssland. Några killar från församlingen mötte honom där och upplevde att ja, men vi vill bry oss om honom. Så de bad för honom, tog med honom till kyrkan, bjöd honom på kaffe och te och han nyktrade till och han tog emot Jesus. Hans liv förvandlades. Nu har han dött för något år sedan, men senast jag mötte honom så sa han till mig: Rickard, jag fick ett nytt liv. Jag fick en ny chans, jag fick en ny familj. Och han blev bjuden på festen bokstavligen in i Guds rike, in i Guds familj. Hans liv här på jorden förvandlades och fick mening och betydelse. Men han fick också vara med på den och komma med på den riktiga festen i Guds rike med Jesus. Precis i dagarna här så delas Sebastian Staxets bok ut till väldigt många hushåll i södra delen av Stockholmsregionen. Och där berättar Sebastian om sitt liv och hur han kom till Jesus. Han hade inte varit där han är idag i tron om inte det hade funnits människor som hade bjudit honom också till festen. Och sett till att han hade blivit kvar på festen. Han blev bjuden från sitt liv i kriminalitet och drogberoende. Människor höll fast i honom, höll kvar honom på festen. Och han är nu ett Guds barn som också är med och verkligen vill bjuda många andra in på festen i Guds rike. Missionell diakoni
Det handlar om att Gud bjuder dig på festen genom Jesus. Men också att han sänder dig och mig att bjuda in andra till den här festen som Jesus ordnar. Och han gör det genom att vi får möta människors behov. De fattiga, de handikappade, de sjuka, de lama, de blinda. Och det här är ju en bild förstås. Men det är också något som är verkligt i det. Att vi, våra liv som kristna är en fest att bjuda in till. Och vi behöver vara vaksamma att vi inte blir ett sånt här religiöst party som fariseerna. Som tänker att bara vi kommer till himlen blir allt bra. Utan vi behöver vara och leva en sån fest som Jesus talar om. Där alla är välkomna. Där vi tar med oss människor in i våra liv. In på festen. Du som lyssnar på den här predikan, om du inte är kristen, om du aldrig har tackat ja till att komma med på festen, så är det här också din dag där du kan säga ja. Där du kan lägga undan de ursäkter som du har haft och säga att ja, jag kommer som jag är med mina fel och brister och svagheter. Tack Jesus för att jag får komma in på din fest. För Jesus bjuder dig idag att komma med på hans fest. Och han kan förvandla ditt liv. Du kanske också är en som är kristen, som är med i församlingen i Korskyrkan. Och då är det ju så att du också kan se dig som den här tjänaren som får bjuda andra på fest. Jag tänker, man kan göra det så praktiskt. Varför inte ordna en fest till och med? Där du bjuder in människor som du har omkring dig eller någon du ser på gatan som kanske blir glad av att få bli bjuden på fest. Och se vad som händer. Och ta chansen att möta deras behov, att be för dem, att dela med av ditt liv. Och låt Jesus göra resten och se vad som händer. Jesus lovar oss salighet och lycka när vi bjuder andra till festen. Som inte kan betala tillbaks. När vi bjuder in människor i våra liv som inte kan betala för det. Och det här är också en erfarenhet som jag själv har gjort, att det betyder så mycket för en själv. Den sanna glädjen finns i generositeten. När man ser vad Gud kan göra i andra genom mig. Så inbjudan, tacka ja till inbjudan. Om du har tackat ja, ta med dig andra på festen. Låt oss be. Herre, jag ber nu för alla som har lyssnat på den här förkunnelsen. Jag ber att du ska ge oss alla frimodighet att säga ja till din inbjudan. Påminn oss om att vi lever som kristna på din fest. Påminn oss om att inte göra som fariseerna och skjuta upp festen till senare. Hjälp oss alla att lägga undan våra ursäkter och verkligen ge respons på din inbjudan. Herre, jag ber också för dem som aldrig har tackat ja till dig att de ska våga göra det idag. I Jesu namn. Amen. Vi är en församling i Korskyrkan som vill leva missionell diakoni. Jag säger inte att vi är bra på det, men vi vill. Och vi längtar efter att få se hur Gud använder oss att beröra människor i den här stan. Jag hoppas att du vill göra det tillsammans med oss. Amen.
finns ingen som möter oss som du gör. Jesus, finns ingen som du. Du är allt vi behöver. Du är allt vi behöver. Jesus, Jesus, bara du, bara du kan möta all min längtan. Bara du kan andas liv i mig. Bara du ger glädjen som är evig. Bara du hör mig när jag ber. Kul att du har varit med och firat gudstjänst tillsammans med oss idag. Hoppas att du verkligen känner dig välsignad av den här gudstjänsten. Det finns fortfarande möjlighet att skriva i kommentarsfältet om du vill.
Och det går fortfarande bra att höra av sig om du vill ha bön för någonting speciellt. Det finns människor som vill vara med och be för just dig. Vi vill passa på också att informera om att om du är ung vuxen så är du välkommen att gå ut och äta lunch med vårt unga vuxna gäng denna söndag. De träffas här på Bealsgatan 66 utanför Korskyrkans entré 11:15. Och sedan så går de ut och käkar något gott tillsammans. Det kan vara lite tajt att hinna med dit redan nu om du sitter lite längre bort. Men då går det jättebra att komma nästa söndag istället. Det är samma tid och samma plats. Nu är det dags att prata lite om möjligheten att ge till Korskyrkans arbete. Vi har ju en vision om att vi ska nå Stockholm med budskapet om Jesus. Och vi har ett stort arbete i andra länder också för att vi vill att evangeliet ska spridas där. Bland annat så har vi ett stort arbete i Indien med gatubarn och det finns många och stora behov runt om i världen där vi finns med och hjälper till. Och du har möjlighet att vara med och bidra idag. Och det är kanske lite extra viktigt att göra det i denna tid när vi inte kan mötas tillsammans på samma sätt. Och du kan ge både via Swish eller via bankgiro. Nu så vill vi avsluta den här gudstjänsten med att be Herrens välsignelse över dig. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.